Det är bara Jesus är lovprisad. Tack och lägga ära där, Herre. Tack för att du har frälst oss. Tack att du har fött oss på ny. Tack att du har satt oss i himlen med dig själv, ditt ord, Herre. Tack och lägga så älskar du oss, Herre. Att du gav ditt liv för oss, Herre. Ja, du döde för oss och du stod upp igen, Herre. Den tredje dag till vår rättfärdiggörelse. Tack och lägga du är här ikväll med din helgång. Tack och lägga att du tar hand om mig en liten stund. Jag är den minsta bland de minsta, men jag pekar på dig. Du är allmäktig, du är stor, vår frälsare, hela världens frälsare. Och jag prisar dig och ärar dig, Jesus. Välsignade broder och syster som kom in här, Herre. Och du går på hjärtebesök, Herre, och svär enkelt, och du talar med dig, Herre. Ditt ej ord är prisar dig och tackar dig och ärar dig. Jesus, underbara Jesus, jag lovprisar dig. Tack Jesus. Amen. Tack underbara Jesus, halleluja. Ja, att den törde det här. Det är ju mig en gåta. Men vi ska inte prestera något, det är det som är så gott. Vi bara pekar på Jesus. Tro en så pass man och fylländer. Han som har frälst oss, han som har fött oss på ny. Han som har satt oss i himlen med sig. Halleluja, säger Guds ord, när vi har fått tagit emot han. Vänka hade skäve brillor och jag har visst glömt ett par brillor så då får vi se. Först det här var i färgen. Ja, halleluja Jesus. Men det jag fick idag, det var i varje fall glädjer i Herren. Alltid glädjer i Herren, alltid. Igen säger glädjare. Tänk på hur vi ska få lov att glädja oss i Herren alltid. Halleluja. Inte igår och inte veckan för. Men idag och i dagen så kommer hela dagen. Ska vi få glädja oss i Herren. Halleluja. Han fyllt oss med den helgen. Som är glädje och fred och kärlek. Halleluja. Sen ger oss kraft och säger på vägen. När vi går framöver samman med han. Med blick rätt uppöver till Jesus. Troen så pass man och förländer. Jesus, och det står av dina händer 80-10 och det har sagt modighet bli känd. Ja. Kära Gud av alla, när det har sagt modighet bli känd. Vem har gett oss sagt modigheten? Jo, det var frälsare och Herre. Ingen av oss har sagt modig som han som gick lydighetens väg till korset för dig och mig. Och så står det, vär icke bekymret. Herren, det är som är bekymring i världen idag. Vi ser det kaos överallt. Och människorna blir rädda, frykt och angst. Men Herren säger att vär icke bekymret för noga. Men då i alla ting deras bönämnen kommer framför Gud i påkallelse och bön med tacksägelse och Guds fred. Och Guds fred som övergår all förstånd ska bevara deras hjärta och tankar i mig. Mitt i stormen kan vi ha fred. Mitt i oron som vi ser runt oss kan vi ha fred i och skönna i Herren. Amen. Halleluja. Och han ger oss av sin fred. Och han vill bära oss och följa oss och leda oss med sin nåd. Och jag är glad, jag är frälst. Jag är glad att Jesus har frälst mig. Och det gjorde han när jag var 15 år sedan. Som ni ser så är det någon år sedan. Men det har hållit, halleluja. För han gav löfte till mig. Att han skulle inte slippa mig. Han skulle inte förlata mig. Jag har grepet in, hörde han. Och säger till dig, frykt icke, jag hjälper dig. Och så länge det är Herren som säger det, så tränger inte vi frykta. Och Herren är med. Halleluja Jesus. Och det är så fint. Och det är så stort att få vara frälst. Det finns inte ord för det. Jag är så tacknämlig till Herren att han frälste mig. För det är ju inte en självfölge. Men det står att frälsen är en gåva. För att nå det är det frälst. Det är tro och det är Guds gåva. Det är inte nog vi kan göra oss förtjänt. Ja, men jag har ju jobbat så mycket för dig Gud. Jag har ju vaskat så massa golv. Jag har skrubbat så många lampor.
jag vet inte vad allt jag har gjort. Jag har pussat gator och städer. Jag har gjort för att tillfredsställa dig, Herre. Nej, allt är av nåde. Uforskyllt av nåde. För så högt älskar Gud att han gav. För att nåde är befrälst med tro. Och det är inte av oss själv, det är Guds gave. Och är inte det gott då? Amen. Den rättfärdiga tro ska leva. Amen. Och då får vi näras av Herrens ord. Och vad han säger till oss, tack och lov och pris. Jag har lagt några lappar in i här och nu får vi se när vi är färdiga om det stämmer. Då. Tack och lov Jesus, för det kan hända att det tar sig en turrum förbi, kära Jesus. Halleluja, halleluja Jesus. Och vet du vad? Att Gud han gör inte för själv på oss. Det syns det är så gott. Vet du vad många rika som har mycket pengar och sådana, de gör för själv på folk. De som syns dom och gör ett god jobb, de får massa pengar. Men de som inte kanske har så god utdannelse och sånt, det blir inte så mycket med dig. Det blir på den laveste trinnet. Men sån är inte Herren. Sån är inte han, Herren. Han är lik för oss allesammans. Och det är inte något som klattrar system i Guds rike. Halleluja, priset vare Gud och namnet. Och vet du, kan ni läsa om idag? Som blev usigelig glada. Halleluja, för det var utvalt till att få den glädjen. Och där var en människa som är de laveste bland de lave i samfunnet då på den tiden. Vem var det? Jo, det var hyrdene på marken. Halleluja, men det var utvalt utav Gud till att få världens åpenbaring. Halleluja, jag läser den och läser julevangeliet mitt på sommaren hette på sig. Men det var väl vid denna tiden Jesus blev född. Men och då läser först det som står i Lukas 2. Och det skedde i de dagar att det gick ut en by för kärlek. Nej, det är inte där det ska börja. Och jag kan ta det. Att hela världen skulle inskrivas i mantal. Den inskrivningen fanns det, men när nu är jag hoppar, här är det. Du ser lapparna. Nu var det någon getare där på steden, någon hyrde som upphöll sig ute på marken och hållit vakt över flocken sin om natten. Det var nattevakt, det var mörkt, det var stille kanske. Och se en Herrens ängel stod föran dem och Herrens härlighet strålt om dem. Och de blev mycket rädda. Ingen hade utan dig tänkt att de skulle få himmelbesök mitt på natten. Att de skulle vara av de utvalda. Men det var utvalt av Gud. Halleluja, sådana Herren, det som ingenting är utvalt av Herren. För att göra det vise till skammen. Och nu var det akkurat dessa skulle få himmelbud om frälsaren. Då ängeln sa till dem, vär icke rädda, för se jag förkynner där en stor glädje som ska bli hela folket till del. Och det blir inte bara Israel, det har gått över till oss och till hela världen har den glädjen. Så dessa på Betlehems marken får uppleva, den har kommit till Vikesund, den har kommit till Steinberg, den har kommit till Norge, den har gått över hela världen. Halleluja, tack och lov och pris. För idag är det fötter en frälsare i Davids by. Han är Kristus Herren. Halleluja, det fick veta vem man var och hur han blev fött. Och himlen kom till dig där uppe på marken med den nådes budskap, det glädjes budskap som skulle vederkvig i hela världen. Och detta ska dere ha till tegn, dere ska finna ett barn som är svept i lintöj och ligger i en kribbe. Och det var första gången Jesus var lagt i lintöj. Den andra gången han hade lintöj och var svept i det, det var då han död och det tog han ner ifrån korset. Då svepte det han lintlig och la han i graven. Men här var han som en liten barn och strax var det en skara av himlens här samma med ängeln och priste Gud och sa, ära vare Gud i det högsta och fred på jorden och Guds välbehag bland människorna. Och det skedde där ängeln hade fart bort
fra dem til himmelen, at gjeterne sa til hverandre, la oss gå rett til Betlehem. Halleluja, det ble ikke noe stopp, og det tok ikke noe sånn rådslåing. Skal vi gjøre dette her, eller skal vi bli her, eller skal vi snakke med noen, hva skal vi gjøre? Akkurat det Herren hadde sagt, det gjorde deg. La oss gå rett til Betlehem og se dette som har skjedd, det som Herren har kun gjort for oss. Og det skyndte seg Østi og fant Maria og Josef og barnet som lå i en krybbe. Og de hadde sett det, han gjorde det kjent vitt omkring hva som var sagt dem og barnet. De begynte å vitne med en eneste gang Frank. Halleluja om hva de hadde sett og hørt. Og det kaller vår kjære venner, at vi skal vittne om Jesus og hva han har gjort i våre liv, hva han har åpenbart i våre liv. Vi skal spre evangeliet ut til alle som vil høre, om de vil høre eller ikke høre. For Herren er Herren, Jesus er frelseren, verdens frelser, om folk vil høre eller ikke høre. Og alle de som hørte det, undret seg over de ord. Og gjeterne fortalte dem, men Maria, kjære Jesus, men Maria tok vare på alle disse ordene og grunnet på dem i sitt hjerte. Har du fått et ord av Jesus en gang, så kanskje ikke du forstod meg en gang, men du hørte det ble sagt, enn du leste i Guds ord, og du tenkte, hva betyr dette her? Jesus, hva vil du si meg med dette ordet her? Og så bærer du det i ditt hjerte, og du kan bære det i ditt hjerte over mange år, og plutselig kommer du på et møte, og så er det noen som forkynner akkurat det, og det blir åpenbart for deg. For Guds ord er levende, og det vender ikke tomt tilbake, men det mektige utfører hva Herren har sendt det til. Halleluja, Jesus. Så vendte gjeteren tilbake, og de æret og priste Gud, for alt de hadde hørt og sett, slik det var blitt den fortalt til dem. Var ikke det helt fantastisk, altså? Og jeg kan så sette meg inn i disse her hyrdene, altså. Hvor overrasket det ble, og hvor glad det ble, og så overveldig det ble. Halleluja, når det fikk himmelbesøk. Og det ble jo en veldig, veldig glede. Ja, Jesus, takk og lov, altså. Og tenk at akkurat disse her var utvalgt av Gud. Og de gikk på sitt arbeid som de brukte å gjøre til vanlige og gå ut av. Men så åpnet himmelen, og den engelen kom ned med budskapet til deg om at verdens frelse var født. Halleluja, priset være Gud og lammet. I dag er det født en frelse. I dag visst da. De fikk vete plassen det var. De fikk vete det, og han er Kristus, Herren. Det var ikke noe dypt budskap. Det var helt klart. De forstod det. De forstod hvor det skulle gå, og de skjønte hva engelen sa. Ja, halleluja, det var virkelig gledesbudskap, både for hyrdene på marken og for oss. Og alle som blir frelst og får ta imot Jesus Kristus, du får en veldig glede når du er blitt født på ny og gitt ditt liv til Jesus. Og Guds ånd har flyttet inn i deg, halleluja, når himmelen kom inn i deg og meg, da ble det en veldig glede, en lettelse. Halleluja, du så med nye øyne fremover til hva Herren skulle gjøre og hva du skulle få være med på. Ja, Jesus, halleluja, det skulle bli hele folket til del. Det var det som var så fint. Hele folket til del. Det var ikke bare deg, men hele verden skulle få dette budskapet. Ja, kjære Jesus. Og så... Så står det, men hvem er Jesus? Hvem er Jesus? Hvem er Jesus? Hvem er han som en gang døde, som ble misforstått og hånet her på jord? Er han den som sonet verdens synd og brøde? Kan han frelse alle den som på ham tror? Han er Gudesønnen,
som all makt är givet, kronet med Guds misskunnighet och härlighet. Han är vägen, han är sannheten och han är livet. Han för syndare är full av kärlighet. Tänk att det är öppnet en famn, och det är Jesu famn. Han är öppen för syndare av alla slag. För han kom, det var hans tjänste, och komma till världen och ta all världens synd. Och det står, då ska jag läsa det som är så känt alltså, för det att vi må bli fött på ny för att komma in och klara att ta emot. För vi klarar inte att förstå det med vår förstånd. Vi må bli fött på ny, och då öppnar det sig en ny landskap för oss, och då öppnar Bibeln sig för oss. Och jag huskar det att när jag blev omstöpt, då blev Bibeln ny för mig. Då kunde jag inte stoppa och läsa, jag måste bara läsa. Jag var inte mätt av Guds ord, jag måste läsa och läsa. Och det var för det att det var att ske, och hon skulle bli mätt av Guds välbehag. Halleluja Jesus. Men då går jag till Johannes evangelium 3, och det är välkänt. Det var en man bland fariseerna som hette Nikodemus. Han var en judens rådherre, och denne mannen kom till Jesus om natten, och han sa: tack och lova pris att Jesus hade åk om natten. Och jag har brukt att sakna och vittna att jag tror att de flesta kommer till Jesus om natten. För då har det stillna runt den. Det är stille runt oss, och om dagen kan det vara full kaos. Ja, inte sån kaos, men det är så mycket att göra och mycket att tänka på. Att det är inte alltid att det är en tid att tänka på Herren. Men när natten kommer, när det blir stille runt den, då blir det nog många hänvändelser till Gud. Och så var det här då. Här kom Nikodemus om natten. Denne mannen kom till Jesus om natten och sa: Rabbi, vi vet att du är en lärare, kommer från Gud. För ingen kan göra dessa tecken som du gör utan att Gud är med han. Jesus svarte och sa till han: sannelig, sannelig säger jag dig, den som icke blir född på ny kan icke se Guds rike. Och Jesus sa det två gånger: sannelig, sannelig, säger jag dig. Och det var till Nikodemus. Det var till den farisean. Det var akkurat han som skulle få veta det här. För det var han som var kommen. Och kommer vi till Jesus och spör han, så får vi svar. Och någon gång kan vi höra i hörbestämme, andra gånger gör svar genom Guds ord. Jesus svarte och sa till honom: sannelig, sannelig säger jag dig, den som icke blir född på ny kan icke se Guds rike. Nikodemus säger till honom: hvordan kan en man bli född när han är gammal? Kan han för andra gång komma in i sitt mors liv och bli född? Jesus svarte: sannelig, sannelig säger jag dig, den som icke blir född av vann och ond kan icke komma in i Guds rike. Den som är född av köd är köd, och den som är född av ond är ond. Undre dig icke över att jag sa till dig, det må bli född på ny. Vinden blåser dit den vill, och du hör lyden av den, men du vet icke var den kommer ifrån och var den går hem. Slik är världen som är född av onden. Nikodemus svarte och sa till han: hvordan kan detta ske? Jesus svarte och sa till han: är du lärare för Israel och förstår icke detta? Sannelig, sannelig säger jag dig, vi talar om det vi vet och vittnar om det vi har sett, och dere tar icke emot vårt vittnesbud. När de icke tror, när jag har talat till er om det jordiska, hur kan dere då tro hvis jag talar till er om det himmelska? Ingen har steg upp till himlen, bortsett från han som kom ner från himlen. Det är människan som är i himlen. På samma måte som Moses löftet upp slangen upp i öken, slik ska också människan bli löftet upp. För att världen som tror på han inte ska gå för tapp, men ha evig liv. För så har Gud älskat världen, att han gav sin son den enbarne.
för att världen så tror på han inte ska gå förtapp, men ha evig liv. För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, men för att världen skulle bli frälst med han. Den som tror på han, alltså Jesus, blir inte dömd, men den som inte tror är allerede dömd, för de han inte har trott på Guds enbarne sons namn. Och detta är domen, att lyset kommer in i världen, men människorna älskar mörker framför lyset, för gärningen deras var onda. För världen som gör det onda hatar lyset och kommer inte till lyset. Kära Jesus, halleluja! Jesus, Jesus är världens lys, och den som tror på han blir inte dömd, men han gått över från döden till livet. Och så ska jag ta nu, Annie kommer att läsa en god del i Guds ord. För resa, vem är Jesus? Vem är Gudesönnen som en gång döde? Och det står i Johannes 1, i begynnelsen var ordet. Och ordet var hos Gud och ordet var Gud. Och Jesus var ordet. Han var i begynnelsen hos Gud. Allt blev till vad han, och utan han blev ingenting till av det som blev till. I han var liv, och livet var människornas lys, och lyset skinner i mörker, och mörker förstod det icke. Ja, det var ett människa sänt av Gud, hans namn var Johannes. Han kom för att avlägga vittnesbörd, för att vittna om lyset, för att alla kunde komma till tro vad han. Han var icke själv ett lyset, men han var sänt för att vittna om lyset. Detta var det sanna lys som ger lys till varje människa som kom in i världen. Han var i världen. Och världen blev till vad han, och världen kände han icke. Han kom till sin egna, och hans egna tog icke emot han. Men så många som tog emot han, den gav han rätt till att bli Guds barn, den som tror på hans namn. Är inte det fint? Så många som tog emot han, den gav han rätt till att bli Guds barn, den som tror på hans namn. Halleluja Jesus, halleluja. Priset vare Gud och Lammet. Och det står det också att om Jesus var du, att han, när han blev född, så sa ängeln till Josef att om kona säger att hon ska föda en son, och du ska kalla han Jesus, för han ska frälsa sig folk ifrån deras synder. Det visste de allesammen vad hans uppgave var på jorden. Ja, och Jesus sa när han gick här nere 3,5 år, omvänd er, för himmelens rike kommer när. Vi kunde inte fortsätta med det vi höll på med för. Och stjäle, den som stjäler, stjäl inte längre, och den som lyver, lyver inte längre. Det blir en omvändelse, det är samma vad det är. Det är som en snur ryggen till världen, och så blir en efterföljare av Jesus, efter världens lys. Halleluja, priset vare Gud och Lammet. Och så har vi fått allt detta vid tro. Tack och lov Jesus. Och vi är blivit rättfärdiggjort vid troen på Jesus Kristus och det han gjorde för oss på korset. Och den rättfärdige vid tro ska leva. Så står det i Romarbrevet 5. Där vi alltså är blivit rättfärdiggjort av tro, har vi fred med Gud, vår Herre Jesus Kristus. Vid han har vi också vid troen fått avgång till den nåde vi står i. Och vi rosar oss av vårt hopp om Guds härlighet. Icke bara det, men vi rosar oss också i trängseln. För vi vet att trängseln virkar tålmodighet, och tålmodigheten virkar ett prövet sinn. Och det prövade sinn virkar hopp. Och hopp gör icke till skamme, för Guds kärlighet är blivit utlöst i våra hjärtan ved den helige ånd som blev gett oss. För då vi var ändå var skröpliga, döde Kristus det fasta tid för ogudliga. För det är näppe någon som vill dö
for en rettferdig, skjønn for en som er god, ville kanskje noen våge å dø. Men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Hvor mye mer skal vi, når vi da er blitt rettferdiggjort ved hans blod, ved han blir frelst fra vreden? For om vi ble forlikt med Gud ved hans sønns død, da var vi fiende, skal vi så mye mer bli frelst ved hans liv når vi er blitt forlikt. Og ikke bare det, men vi roser oss også i Gud ved Herren Jesus Kristus, ved han som vi nå har fått forlikelse. Takk og lov, Jesus, den nåde over nåde, kjære Jesus, halleluja, halleluja, halleluja. Priset være Gud og Lammet, vi kan ikke takke Herren nok for det han har gjort for oss. Og så står det i Romerne 6:10-11. For den døden han døde, altså Jesus, den døde han for synden en gang for alle. Men det livet han lever, det lever han for Gud. Slik skal også dere regne dere som døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus vår Herre. Abbas og Korja, ja, la ikke synden få herredømme deres dødelige legeme, så dere skulle lyde den. Men siden dere nå er blitt satt fri fra synden og blitt tjenere for Gud, da høster dere frukt som fører til helliggjørelse. Og målet er evig liv. For syndens lønn er døden, men Guds nådegave er evig liv i Jesus Kristus vår Herre. For Guds nådegave er evig liv i Jesus Kristus vår Herre. Amen. Halleluja. Er du glad du er frelst? Er du glad du er født på ny? Er du glad? For å hente sin blodkjøpte brud. Han kom i himmelens skyer, og på basunens lyd, og på ett rop, skal rope oss hjem. Og han kommer selv og henter oss, halleluja. Og vi skal kjenne på sårene han fikk for fårene. Hvilken dag det skal bli, når vi skal få se Jesus først av alt. I himmelen er det mange ting jeg lengter å få se, av skjønnhet som overgår all forstand. Men det jeg ønsker mest av alt, det er å se Jesus, min Herre og Frelser, og takke han for det han har gjort for meg og for hele verden, at han kjøpte meg til seg med sitt dyrebare blod. Så Gud velsigne oss alle i Jesu navn, og la oss glede og fryde oss i Herren. Underbare Jesus, jeg priser deg.